Uppgift 15-15 tänkte jag säga. Matematik 2A är 14, att 2C är 12. Vilka y-värden är möjliga för funktionen A? i är lika med 1 subtraherade med x upphöjt till 2 och sen b. i är lika med x upphöjt till 2 subtraherade med 2x så är det igen med 3. Läser kohonen eller lös uppgiften utan att rita grafen, motivera ditt svar. Så vi får inte rita grafen. Hmm. Så ska vi göra nu då? Eh, se till att... Ni måste, den här är en andragradsekvation. Eller funktion, förlåt. Undergrads-funktion, inte ekon. Ekon är lika med noll eller lika med ett. Det ska vara konstant. Men det här är variabel, så det ska vara funktion. Eh, se till att omvandla Undergrädsekvation. Äh, ah, kära Förlåt igen. Omvandla undergradsfunktion till undergrädsekvation. Så om jag säger så här, y är lika med 0 nu. 1 minus x och till 2. Så ser jag även här. Även här ser jag om jag har negativ x och till 2. Så har jag maximipunkt. Blir jätteledsen så här. Eh, för att, men varför jag har skrivit den här ekvationen då? Jo, därför att jag vill omvandla jag vill den så att jag får eh, hmm, min, eh, min symmetrilinje. Jag vill ha symmetrilinje. Okay? Därför att om jag får symmetrilinjen så jag kunde jag hitta också den högsta punkten. Så alla som är under högsta punkten, i-värde av den, det är de i-värden är möjliga för funktionen. Okej, okay, ska vi titta. Så om vi har... Eh, om vi har uh, flyttat allting här plus x på P till 2 minus 1 det är samma sak här, x upphöjt till 2 minus 1 så har vi x upphöjt till 2 minus 1 är lika med 0. Eh, det vill säga att jag har x upphöjt till 2 är lika med 1. Eh, Just det, jag är 1. Eh, och sen tar vi roten ur den, så x är lika med positiv negativ 1. Och mellan detta, alltså i mitten av dessa positiv och negativ 1, positiv och negativ 1, dvdr med 2, alltså midpunkten, det är min symmeterlinje och det är lika med noll. Så min symmeterlinje är lika med noll. Så när x är noll, när x är 0 när x är 0 så är jag y är lika med ett minus 0 2 så alla siffror eller alla y-värde som är mindre än 1 eller lika med 1 också det är också okej okay. värden y-värden är möjliga för funktionen okej okay, vilka så alla som är mindre lika med, eller lika med 1 är möjligt för, för uh, den här funktionen, A-funktionen. Men det går inte med större än 1 därför att då hamnar du utanför här någonstans. Här. Ditt Y hamnar här och det är ingen, inget, uh, ingen funktion där. Funktionen går inte igenom det i är större än 1. Okej, ska vi ta b då. <laughs> b. Och som sagt jag skulle omvandla den till ekvation. Så har jag x upphöjt till 2 minus 2x minus 3 är lika med 0. Så ska jag ha? b som är negativ 2. Så har jag symmetri linje är. Det här är positivt så det betyder så. Och jag ska ha den där värde uppåt. Allting. Den som innan den där värde neråt, det var den som vi hade innan i A. Här är det tvärtom, uppåt allting där. Okej, okay. lägsta värde behöver vi. Vi har minimipunkt. Så har vi negativ. Negativ Nej, Förlåt, negativ 2 dividerat med 2. Så har vi 1. Det är vår symmetrilinje. Så vår y är lika med. Nej, större än säger vi direkt, eller lika med. Allting från den här punkten uppåt där. Det är den som vi kommer att berätta. Så 1 upphöjt till 2, alltså x upphöjt till 2, men x är 1. Subtraherar vi med 2, multiplicerar med 1, sen subtraherar vi igen med 3. Så i är i större eller lika med. har vi ett vi med två med tre. Och då alla som är större eller lika med, fyra. Negativ fyra. Är möjliga värden för funktionen i b.